Welcome to Gothenburg. My name is Alica and this is my hometown. Delicious. I love food, so over the next 12 hours I'll take you to some of Gothenburg's most iconic restaurants, cafes and bars. Really love our fish, so we even have our own church dedicated to it. Yep, it's true, or at least that's what it's called. Fiskekyrka, roughly translated to the Church of Fish. Fiskekyrka is the place where the sea meets the people. It first opened in 1874 and is a combined fish market, food hall and culinary destination in the heart of Gothenburg. Here you'll find fresh fish and seafood sold directly over the counter, or you can sit down and enjoy the dishes. Vad fint ni har det här. Ja, men visst är det? Ja, det är helt magiskt det. Nu är hon nyrenoverad, men man kan ju inte tro att hon är över 150 år. Jag såg att här borta, min favoritgrej, alltså den har ju sill. Sillbuffé. Alltså en sillbuffé, alltså jag dreglar ju över sånt här. Det här är ju typ det godaste jag vet på hela jorden. Smör, ost och sill. Ja, för fan vad gott det är. Ja, jag ska lämna dig och få äta lite skaldjur, tänker jag. Ska du lämna mig? Jag ska jobba lite. Ja, jag förstår det. Jag förstår det. Det är helt okej. Och jag har ju det inte helt farligt heller. Ja. Om du har problem med några grejer så säg till mig. Ja, du får jättegärna hjälpa mig med den här sen och visa hur man gör. För jag vet inte riktigt hur man öppnar krabba på bästa sätt. Här då. Ja. Så jag är redo. Åh jävlar! Allting som är löst kan du veta. Allting som är löst. Det konstiga är ju att jag är ju uppväxt här, men krabba äter jag inte så ofta. Jag äter krabba, men jag har fan aldrig öppnat en krabba själv. Oj, här är nekare. Jag kanske inte ska skrika så värst mycket. Det här är ju väldigt gott. Okay, so this is a havskräfta. It's a very famous crayfish in Gothenburg. So to eat this, you need to first twist off the back, and then you crack it open here, and then you bend. The crayfish comes out. A beautiful little crayfish. And then you can eat it with aioli or lemon or however you like it. Just eat it. And some people also love to eat the head. But then you take this like special crayfish tool, you pull the insides out of the head, and then you just slurp it up. But some people love to suck out the juices out of the head. It's pretty good, but it looks pretty weird. That's how you eat a crayfish in Gothenburg. An important word to know in Sweden is fika. Fika is when you sit down with some friends, have a nice cup of coffee and maybe something sweet, maybe a cinnamon bun. And at Café Husaren, they have a very special one, so let's check it out. Hej! Hej och välkommen! Tack! Jag hade velat ha en kaffe och sen vill jag även ha era kända stora kanelbullar. Hagabullen! Hagabullen vill jag ha. Bulle. Ja, ett halvt kilo bulle. Alltså hur ska jag få i mig en sån här stor bulle? Alltså kolla på dem. Åh herregud. Där har vi den. Men alltså hur äter folk de här? Alltså äter man dem själv? Vissa tar det till lunch. Vissa tar det till lunch? Ja, men de flesta delar. De flesta delar. Och jag ska då äta den helt själv. I'll do it. Så det måste vara typ 7 kanelbullar. Det är jättemånga kanelbullar i en kanelbulle. En Swedish fika.
say Gothenburg is the Nordic capital of beer. In almost every direction you look, you can find a bar serving craft beer or maybe a brewery. And right across the river lies Ringön, a place packed with different breweries. And one of them is Stigberget, named after the very place I'm standing on right now. And here you can also find Shangri-La, their very own bar. This was our first real brewing location. Also, this place where you started brewing beer. Yeah. Oh, So you okay. see like I didn't know that. the drain cut out in the floor, the leftover pipe works. The old place where everything started. Yeah. Over the years, it's kind of just turned into like a good beer spot, and we try and you can always get a good beer here. What's so special with your beer, and why should you try it? I have a lot of people I meet and they go, I've never heard of Stigberget. So I go, have you had the Mawson beer? Oh, that's you guys. Yeah, that's us. I mean, to be fair, that is us in a nutshell. It's what this and this style of beer is the majority of what we brew and we got known for. Made us quite popular, you might say. And then fairly sweet, but not too sweet, not much bitterness. Well, so we are alcohol-free beer. So we have we call it the Egget. But Egget is our alcohol-free version. I mean, there's lots of people that can't drink alcohol and obviously would like to have a beer, whether they're driving or can't for their own personal reasons. So it's something we think is important to offer. This is a great choice. Yes. I would say. Known thing in Gothenburg is that we have a bunch of small breweries. In almost every bar you can find a small brewery beer. Yeah, it's what I really, it took me I think 2 years to get through all the different breweries when I was here, just because every time I'd go to a new bar they'd be like, oh, I've not heard of these guys, I have to give them a go. So it's definitely the clear, and I think it seems really well integrated into the city, which I do like. You sound very passionate about beer. I have endless energy for beer. This building behind me is a true Gothenburg icon. It used to be Gothenburg's old post office, but now it's turned into a hotel. And inside this hotel you can find the restaurant Vrå. It's where Japan meets the Nordic. Det är så sjukt fint! Tack! Alltså det känns som att jag äter konst. Lite så här våriga vårkänslor nu. Det ska ju visa sig på tallriken också. Här har du fått då Ocky-fries, det är en utav våra signatursnacks. Så det är som en okonomiyaki, du vet den här kolpannkaka. Pannkakorna liksom, som är på street food markets liksom. Precis, fast vi har strimlat den då och friterat istället. Så den kan du doppa i den här smetana med picklad lök och gräslök. Och det är sån här, vi kan inte ta bort den från menyn liksom, för folk kommer hit för att bara så här, åh, jag är så sugen på Ocky-fries. Gud vad kul, jag älskar ju sådana okonomiyaki-pannkakor. Och här då gigasostron som är lite våran grej kan man säga. Vi var bland de första att servera de här invasiva japanska jätteostronen. Ja, fast de är då handplockade här från västkusten. Fy fan vad gott. Och sen är det kimchi, 2 olika sorter. Både spetskål med lite jalapeno och chili från våran takodling här uppe. Men gud vilken lyx! Ni har en egna odling på restaurangen. Häftigt ju. Men hur skulle du beskriva Vrå som mat? Vad är Vrå liksom? Men alltså för mig är det så här, det finaste som jag kan göra som kock, det är att laga fantastisk mat och servera en upplevelse till gästerna där jag vet att det är gott samvete hela vägen. Att kockarna har det bra och råvarorna kommer från hållbara bestånd eller odlingar och att vi redan har gjort allt det jobbet så att man kan njuta med gott samvete. Ja, vi inspireras ju jättemycket av Japan och också symboliken, filosofin, alltså att man följer naturen och du vet, allt det här liksom. Men vi gör det med våra lokala råvaror så mycket som möjligt. Great seafood,
passionate brewers, and a city that is always curious about new ideas and flavors. Apparently, that's a pretty good foundation for must-try food experiences. And this is just a small taste that Gothenburg has to offer. New places, new flavors, and new stories keep popping up all over the city.